Det är väl lite om vad som händer efter livet och lite tankar kring det. Alltså vad man liksom tänker om döden och om det kommer något efter livet. Vi försöker förmedla fram liksom att de vuxna bör tänka på alltså vad de ska göra i framtiden. För att det är liksom, de lämnar ju över världen till oss. Och det är inte så att vi liksom lämnar över världen till dem. Det är svårt att förklara. Liksom, en del handlar om att de vuxna inte sköter jorden. Sen så är det väldigt mycket musik som Mozart då har skrivit. Ja, det är väl det handlar om. En dödsmässa, ja. För att Mozart skrev ju den när han faktiskt håller på att dö. Och han hann faktiskt inte riktigt skriva klart hela innan han dog. Så, ja. Så det var hans anhängare som fick skriva klart några av de sista låtarna. När man lyssnar på den så får man, alltså i alla fall jag börjar tänka väldigt mycket när man hör musiken. Och man liksom, ja men man börjar tänka och den skapar väldigt mycket känslor också. Väldigt klassiska låtar. Det är så här, låtar som kanske inte, de är inte så vanliga just nu. Och språket är ganska annorlunda. Det är på latin. Men de blir bättre och bättre för varje gång man lyssnar på dem. Jag tycker att man ska se föreställningen därför den är väldigt viktig. Därför man måste veta vad barn tycker. Och att vuxna ska skärpa sig med det de har gjort. Och att de ska alltså vara glada för deras liv. Men de ska ju veta att de ska dö någon gång. Ingen vet vad som händer efter döden egentligen. Utan det är ju bara tankar som... Man kan ju bara tänka, man kan ju inte veta. Man vet ju inte vetenskapligt vad som händer. För det handlar ju om döden. Och det kan vara områden som personer inte ens vill prata om. De är omvandlade till något som verkligen kan bli rörande. Men verkligen ändå... gör så att man förstår och att det blir vackert på samma gång.